Första jag köpte, fanns det en manual så här som säger. Santana spelar på Bimaf. Jo, och så här ser hans inställning ut. Han ställer tonen på noll och sustainen på noll. Det är klart man provar. Det är självklart. Det kan man prova. Det var inte kul. Det var inte alls kul. Det letade inte Santana på en fläpp. Men jag tänkte, tänk om du faktiskt skulle nästan kunna. Ska vi prova? Nästan kunna. Okej. Okay. Ton på noll. Sustain på noll. Korrekt. Långa toner där. Det blir liksom sex pistols fast de är alltid så här långa ackord. Fan, byt det då! Men det här är liksom... Jo, men sånt är det. Okej. Okay. Vi har också en diskbox. Roligt med diskboxar, heter det. Oj. Nej, det var inte alls en diskbox. Det var cool. Där. Där är diskboxen. Du har komprimerat. Åh, glömde en grej. Okej, nu är det